Jag har satt på ett Metzler 360 i 80 hög profil och slängt bort det här Razerback som jag hade innan. Jag har Razerback kvar där bak. Jag måste säga att här är ett fantastiskt fäste i detta däcket. Helt otroligt. Den blir liksom kvar hela tiden och man känner inte att det går fram och tillbaka, utan det ligger liksom hela tiden precis där det ska. Jag tar en liten sväng här. Det går mycket upp för och ner för här i början och sen så är det en tight, fräck bana. Så att vi rullar väl på här så får vi se vad det blir av det, va? Det bakdäcket som inte hänger med alls. Framdäcket är helt suveränt. Det bara blev kvar i linjen. Har man bara bestämt en linje sen så håller man så här. Så att jag drar tillbaka i ett svep där vi började igen. Så häng på här. Här är kul. Fantastiskt däck! Metzler 360, MC360. Jag köpte ett kit fram- och bakhjul. Så att, nej, det är riktigt häftigt. Ha det!